Nu utreds en chefsanalytiker på Myndigheten för samhällsskydd och beredskap efter att Expressen kartlagt hur hon läckt känsliga internmail och arbetsmaterial till sin sambo Mikael Waltersson, försvarspolitisk företrädare för Sverigedemokraterna. Jag får väl säga så här att den som jag bor med, jag vet inte om jag ska komma med några vägeomdömen till pressen. Mikael Waltersson var tidigare chef för Sverigedemokraternas riksdagskansli och han är numera partiets företrädare i den statliga luftförsvarskommittén. Expressen avslöjade under måndagen hur han i det dolda har skickat nazipropaganda, kallat sig för Adolf Hitlers smeknamn och gång på gång flörtat med nazireferenser i nätsammanhang. Du har ingenting med Adolf Hitler att göra då? Nej, däremot så var det lite skämtsamt. När Waltersson fick en mailadress registrerad angavs Hitler vara hans favoritperson i historien. Den som registrerade mailkontot åt honom var hans sambo Karin Kaunitz. Hon är idag chef för enheten för strategisk analys på Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, MSB. Tidigare hade hon en chefsposition på Totalförsvarets forskningsinstitut och dessförinnan arbetade hon för Försvarsmakten. Mellan åren 2012 och 2013 var hon expert i den statliga försvarsberedningen och hade därmed insyn i den framtida utformningen av svensk säkerhets- och försvarspolitik. Expressen kan nu avslöja att hon under flera år skickat vidare icke-offentligt arbetsmaterial och interna mejl från kollegor på sina arbetsplatser till Mikael Waltersson. Läckaget började redan när hon jobbade på Försvarsmakten, men Karin Kaunitz har fortsatt att skicka dokument som arbetsmaterial och flera känsliga mejl från kollegor från sin nuvarande arbetsplats på MSB. Till exempel innehöll ett mejl till Waltersson en då icke-offentlig säkerhetspolitisk rapport om Egypten. Karin Kaunitz passade på att redogöra för sin sambo vad en ledningsperson på myndigheten sagt internt. Den absolut första reaktionen kom från GDs högra hand som skrev att innehållet var känsligt och att vi kanske inte skulle kunna släppa den externt. En del ord skulle behöva vägas på guldvåg. Något måste ha blivit rätt. När Expressen träffar Karin Kaunitz förklarar hon varför hon skickat material från sina arbetsplatser till sin sambo. Walter är en person som har arbetat väldigt mycket och tittat på just utveckling i världen. Och därför tycker jag att han har ofta väldigt intressanta vinklingar som det är värt att tänka på i alla fall. Mm. Sen kan jag ju välja bort. Men att åtminstone få ett antal olika kritiska röster, granskningar. Och sen så tar jag själv ställning till vad ska med, vad ska inte med. Är det där en relevant vinkling? Är det en frågeställning som är intressant eller inte? Tycker du att det finns något olämpligt i detta agerande? Nej. Det beror på om det är ett väldigt konstigt underlag av något slag som inte är öppet. Men sånt mejlar man inte. Tror du att dina kollegor kommer kunna ha förtroende för dig framöver? Det hoppas jag verkligen. Har du informerat myndighetsledningen på dina arbetsplatser att du har skickat vidare det här till din sambo? Alltså har du som stämt av, kan det här vara okej? Nej, det är ju mer egna beslut. Efter att Expressen ställt frågor till Karin Kaunitz så har hennes arbetsgivare MSB inlett en utredning och i väntan på den har hon valt att kliva åt sidan.